Inte bara käbbel. Politiken i TV4, där vi idag frågar oss vad vi i efterhand kommer att valet till. Vilka frågor är det som dominerar och som sätter sin prägel på valrörelsen i år? Och Just i valrörelsen så är det ju faktiskt bara, nästan bara i alla fall partiledarna som syns i Fokus: Är vi på väg mot någon form av presidentstyre eller till och med presidentval? Och är bettingbolagen bättre på att mäta opinionen inför valet än våra opinionsinstitut? Varmt välkomna. Du ska veta ut när du är här. Fru talman, nu har Ulf Kristersson fått allt om bakfoten. Vem är brun? Vem är brun? Det här handlar om Sveriges bästa, Det här handlar inte om Annie Lööf. We shall overcome. Ta en krampaus. Håll truten på dig, Carl Bildt. Det är bara käbbel. Ja, ny podd med eh, lite drygt två veckor kvar till valet. här i poddstudion. Ann Tiberg och Jens B Nordström, våra politiska kommentatorer här på TV4. Jag heter Johan Mackeus. Dessvärre börjar vi podden idag något i moll med tanke på uppgifterna att det faktiskt var Centerledaren Annie Löv som var måltavlan för Theodor Engströms dåd i Almedalen tidigare i somras där psykiatrisamordnaren Ingmarie Viselgren höggs på öppen gata. Annie Lööf som nu får stöd i sociala medier, inte minst både från partiledarkollegorna och från ministrar. Och ni bägge var ju faktiskt i Almedalen när det här dådet inträffade. Eh, hur tänker du an med de här uppgifterna? Ja, det känns ju att det här kommer ännu mycket närmare. Det var ju redan eh, en väldigt obehaglig händelse. Jag var på plats, på alldeles några meter därifrån, när det inträffade eh, och var på väg in till en pressträff med Annie Lööf. Eh, och vi fick ställa om och börja rapportera om detta. Det var chockade människor. överallt runt omkring oss. Eh, och Annie Löv som var då några meter därifrån, vet jag fördes i säkerhet av Säpo omedelbart, därför, just därför att man fruktade detta. Och sen intervjuade jag henne dagen efter. och Hon var så tagen under den här intervjun att jag faktiskt själv blev också oerhört berörd. Men Det här kommer väldigt nära. Det här är en folksamling. Det är mitt på ljusa dagen eh, som det här mordet äger rum. Och det är på Ingvar Viselgren Wieselgren, som är en van Almedalsdeltagare som har ett brett kontaktnät och som är här för att göra sitt arbete. Ja, det är fruktansvärt. Alltså. Och När du pratade med henne ja, då visste ju inte Annie Lööf att det hon vet idag helt enkelt. att Hon mm. faktiskt var Nej precis så, så att för henne så tror jag hon måste ju ha vetat det här under en tid, nu. och skrev ju om det. på sociala medier. Men, men eh, det sätter ju den här händelsen i ett ännu starkare ljus av eh, problematiken kring, mm. kring Almedalen och det här öppna samhället och vad den här typen av, av hotbilder eller hot som finns ändå innebär för möjligheten att, och fortsätta, och Det blir det nog diskussioner om. Mm. Nej, men De här diskussionerna har ju till viss del redan kommit igång. Att det har varit ett Stort utflöde av sympatiyttringar från alla politiska sidor. Egentligen, här också. egentligen Men det har ju också blivit en politisk debatt. att Gärningsmannen Theodor Engström har ju kopplingar till NMR han har också en historik av eh, psykiska problem. så Vad som är vad i det här är ju svårt att nysta i. Men redan har det kommit anklagelser. Ann Linde har ju sagt att, riktat udden mot Sverigedemokraterna och sagt att det är ju många som har ägnat sig åt att angripa Annie Lööf ganska grovt. framförallt på sociala medier och kan Lindy kopplingen att det här är kanske liksom den slutgiltiga eh, effekten av det som vi ser här. Och det har inte tagits emot särskilt väl heller. Så att det har ju blivit en debatt som kanske inte är särskilt värdig, men kanske inte oväntad heller i samband med det här. Mm. Det är naturligtvis någonting som fått och får mycket fokus just nu. det här faktumet. Men vårt första ämne i podden idag, där tänkte vi prata om valrörelsen. Minns ni till exempel grispremievalet 1952 eller Per albin valet 1936? Kanske inte. Jag visste inte. Ni vet, vet jag. För Om man till exempel nämner kosackvalet 1928. Vad är det jag pratar om? Ann? Ja, du pratar ju om att man döper valrörelser i efterhand. Eh, och det, det är en sån här eh, sjuka och historiker grann. Men kosackvalet är faktiskt ett av mina favoritval. För att det, var det är så... inte första gången du nämner det! här faktiskt. Nej, men Det var en så häftig debatt då. Eh, så att jag, man, skulle, man säger att tonläget är extremt nu men som tonläget var då eh, så undrar jag om inte det kan mätas det var alltså på det sättet att, att Socialdemokraterna hade gått fram med förslag på skattehöjningar, bland annat arvsskatt, eh, under våren före det här valet. Och I motionen som Ernst Wickfors, som sen blev finansminister, hade skrivit så eh, fanns uttrycket fattigdomen fördrages med jämnmod då den delas av alla. Och det här Att den skulle delas av alla tolkades då illvilligt av högern som att eh, Socialdemokraterna skulle ta ifrån folk alla deras pengar. Och det här samspelade också med att Socialdemokraterna diskuterade samarbete med dåvarande kommunistiska partiet SKP. Så att det här, och I den världen som vi hade då, där kommunismen faktiskt var ett väldigt tydligt Hot, eh, med tanke på vad som hände i Sovjetunionen. så blev Bilden av en hord kosacker som skulle liksom komma stormande över steppen och, och förstöra för landägarna och, och kapitalet i Sverige den blev så oemotståndlig så att valaffischerna de gick över alla mm. gränser. Men Men det här gör man alltså i efterhand. Men går det att sätta ett namn på årets valrörelse nu redan innan? med två veckor kvar? Man kan ju minst har jag har någon slags teori om så här, men historien skrivs ju oftast bäst i efterhand. Men man kan ju försöka sig på att göra någon slags grovt utkast här i alla fall idag och se om vi kan döpa det. Ja, för det handlar ju lite om vilka frågor som dominerar. Jag menar, vi har ju haft en pandemi, sen kom kriget i Ukraina som dominerade i princip allting. Nu pratas det nästan uteslutande om skjutningarna som, som ju är ofantligt många bara i år. Men det kan också ändras väldigt snabbt det här. Alltså, det kan komma en ny fråga och så kan det bli det som avgör eller som dominerar valrörelsen? Ja, och sen är det ju också lite så här, ska man komma ihåg, att om, mm. om en sån här fråga som till exempel skjutningarna dominerar, så är det inte den som kanske till syvende och sist säkert avgör valet. därför att eh, Frågor som dominerar där tend tenderar partier att lägga sig nära varandra, så att de inte blir så stora valfrågor som man kanske tror. Och det är typiskt vad det gäller skjutningarna. Så jag skulle vilja säga, om jag skulle ha en kandidat så skulle jag vilja säga elvalet eller elprisvalet. För det undrar jag om inte det kan bli en sån här bestående... Eh, fråga som avgör det här valet. Vad har, du, har du någon kandidat Jens? Ja, Men Jag tror att det är, så här, det är väldigt mycket brott och straff och som sagt där de tävlar med att, eh, men jag tror ändå att så här, ja, min kandidat är migrationsvalet att, eller integrationsvalet kanske till och med. För det är ju väldigt mycket att vi har pratat om att nu har Sverige tagit emot en stor andel flyktingar och nu verkar alla rörande överens om att vi har inte varit så bra på att integrera dem och nu kommer man med massor med förslag här i varelsen. Så att min kandidat är integrationsvalet. Mm. Men sen måste vi ha ett litet klatschigt namn har jag tänkt då så jag känner lite så här ja bra med sakfrågorna men korsackvalet alltså kan vi inte ja, komma ju. upp med något ja. bättre så då börjar jag känna så här vad tror ni vi har varningar för elprischock vi har varningar för, för bensin och dieselprischock mm. vad tror ni om chockvalet. Det är ju det är väldigt rubrikvänligt om jag ändå säga alltså. Det är ju oftast så här saker som händer lite grann i valrörelsen. Så här, halmhatsvalet som vi var inne på tidigare, det var ju för att liberalerna fick för sig att de skulle försöka göra en valrörelse enligt amerikansk modell och åkte ut med halmhattar och eh, det var väl inte jättepopulärt och de blev lite utskrattade för det. Så det finns liksom också möjlighet att det kommer upp någonting i de här sista valdebatterna eller något av de här torgmötena när någon gör någonting mindre, mer eller mindre genomtänkt som också kan ge ganska stort genomslag där också. Mm. Nu pratar man ju apropå då el och energi om kärnkraften. Det var väl liberalernas utspel nu här idag när vi spelade in podden just att, att få igång där. Och kärnkraft pratades ju, pratades ju också om nu från Ukraina där ju kärnkraftverket är. Så att kärnkraft har ju också, precis som det har varit tidigare, kommit på allas läppar. Det har varit tråkigt under väldigt många år om man vill ha bort det och nu... Nu när energipriserna skenar så börjar alla prata om det. Så den det kandidat till kärnkraftsvalet. Jag kanske, jag kanske... Vi kanske ska ha så här kärnfrågevalet. Kärn... Kärn... Ah, jag vet ah, inte, kan då. inte hjälpa. Kärnkraftsvalet? Ah, det var jag som sa det då. Ah, Men du, ja. Var, ja. Nu, nu är det hans Nu är det ansiedigt. Jag vet att jag tar överallt. Han tog den från mig Herregud, ja ja. Det här är podden Inte bara käbbelpolitiken politiken i TV4. Eh, där Vi alltså då tror att eh, årets valrörelse i, så här i efterhand kanske kommer döpas till kärnkraftsvalet, eller vad det nu blir, ja vi får se, chockvalet. chockvalet. chockvalet kanske. Men eh, i valrörelsen så är det ju i princip i alla fall uteslutande partiledarna som syns. Jag menar, De har ju mängder med människor sakexperter, runt sig. Får man möjlighet att bilda regeringar då ska du ministra till. Så att Rimligtvis måste det finnas så många mer kompetenta människor än partiledarna. Men det är faktiskt nästan uteslutande de som syns. Och då tänker jag Är det, är det vårt fel, medias fel att vi faktiskt bara vill ha partiledarna eller är det partierna som riktar allt fokus på en stjärna? Så att det blir liksom Eh, överskugga nästan hela partiet. Alltså att det, är person... det blir som ett presidentval. Eller? En del vill ju det. Det ligger ju ett väldigt stort... Eh... Socialdemokraterna har ju nästan det som sin strategi att eh, föra fram Magdalena Andersson som kandidaten, och så nästan inga vallöften. Mm -hmm. Nej men det är väldigt mycket så. Jag tycker det är påfallande det här valet hur dominerande partiledarna är. Liksom det är de som är på nästan alla affischer. Det är få som är att sig på att liksom pröva någon så här affisch där man liksom har någon så här symbol motiv eller landskap eller liksom någon där föremål utan det är väldigt mycket en bild på partiledaren. Här är jag, det är mig du ska rösta på. Och Även på presskonferenserna som märker man att det här är en strategi de använder sig av väldigt mycket. Att det är många frågor. Liksom, där det finns till exempel en rättspolitisk talesperson som kan fråga. Ändå så skjutsar man dit partiledaren som ibland står som en överrock och liksom hänger så här över den rättspolitiska talespersonen. Eh, ibland tar över showen helt, och liksom, de har inte ens mer den rättspolitiska talespersonen. Och det tror jag lite grann har att göra med också att de vet ju hur vi. För, det är, Utspelen står som spön i backen just nu och de vet ju lite igen hur vi i media fungerar också. Kommer partiledaren, ja men då är det större chans att tv-kamerorna och reporterna kommer. Det är också kändisfaktorn naturligtvis lite mm. grann. Det är lättare att sälja partiledaren och så. Men sen är det ju också så att opinionsmätarna brukar säga att partiledarna inte har så stor påverkan- på valresultatet för de enskilda partierna. Men det kanske håller på att ändras. Jag tänker ju på Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Som ju varit, eller jag menar, han ÄR ju partiet. Finns det någon, Till exempel, någon... Han är väl åldermannen bland partiledarna nu. Finns det någon naturlig, ser du någon naturlig efterträdare till honom när han någon gång då väljer att att han inte orkar sitta i, i, i toppen och leda partiet. Ja, det är ju intressant. ju Inom Sverigedemokraterna brukar man ju prata om de här, de fyras gäng. Det var ju från början eh, Jomshof, partisekreteraren Björn Söder, som nu har en lite mer tillbakadragen roll. och Mattias Karlsson, den här så kallade chefsideologen som nu är lantbrukspolitisk talesperson. Och Jimmy Åkesson. Men nu turnerar Jimmy Åkesson med Jessica Stegrud eh, som väl är deras eh, EU-parlamentariker. Och eh, ja... Det kanske kan vara ett tips. Eh, Henrik Winge, gruppledaren, är ju en annan. som... För det är klart, Ju längre man sitter som partiledare, ju svårare på något vis blir det ju att låta... Eller att hitta en annan, eller att någon man kan tänka sig en annan. Nej, men det, där har ju liksom valrörelsen traditionellt sett varit liksom ett bra till för att låta liksom de som är på tillväxt igen pröva vingarna och se vilka tar sig fram, vilka får genomslag i media och liknande. Och man har ju ofta pratat om vallokomotiv, att mm. man ska ha liksom ett antal starka profiler förutom partiledaren som ska liksom vara med och dra. Partiet framåt. Och där har ju socialdemokraterna har varit väldigt duktiga på att liksom presentera de här vallokomotiven och säga: Det här är de som vi tror på. Det har varit från Thomas Bodström till Mona Salin till eh, partisekreteraren Lars Schönkvist har ju varit flera gånger. Eh, Marit Pohlsen var ju det för Liberalerna. Så att. Men det finns inga riktigt så tydliga profiler, och partierna tycker inte jag fram den sortens människor alls i det här när det, same... det Under Allianstiden så framträdde jag gärna de fyra Allianspartiledarna tillsammans. Och Då eh, ville Socialdemokraterna inte vara sämre, så de skickade fram fyra partiprofiler som alltid framträdde tillsammans under framför allt valrörelsen varor 2016, eh, mm. mm. 2018, eh, 2014. Mm. många val och håller ja, på. många val <laughs> <laughs> och det var många 20... komotiv har det varit i NMS också får vi säga ja, men, mm. så att, då fanns ju de här, att det skulle liksom vara någon sorts jämvikt mm. mellan, men nu är det mycket mindre så att folk framträder tillsammans med mm. något annat parti och det är ju ett ganska märkligt resonemang för att det funkar ju liksom det är, så här, det är pistoler och kaffe för två i gryningen liksom att vi ska slåss här mm. men om vi nu liksom ska föra en politisk debatt då är det inte så att, liksom att styrkan ligger i numerär på något sätt, utan vi är... tyckte redan då att det var ganska Ja, jag förstår det. Men gör man sig en björntjänst, det tror ni är där vi är på väg just nu, då att man blir så beroende som parti. Det är som ett vilket företag som helst, när man har en galjonsfigur och så faller den personen i någon form av skandal eller hoppar av eller någonting och så drabbar det partiet eller företaget så oerhört hårt. Kan det vara, jag menar... Man blir ju enormt skandalkänslig ja, skandal det är ju ja. inget snack om den saken. Och man blir också väldigt beroende av att partiledaren orkar och som sagt, de som är partiledare, det är ju inga duvungar, de vet ju vad de har klivit på för tåg. Och det är så här, men man märker att de är ganska trötta i valrörelsen också. De har gjort väldigt många debatter, de har gjort väldigt många torgmöten. Mm. Och det är klart att även de kanske funderar nu, så här: är det här en klok strategi att jag ska göra allting? Liksom, hade det inte varit bra att haft ett mm. annat starka profil också? Så man blir ju känslig. Efterlyser ni fler ansikten, fler röster från partierna? Nej, färre tycker jag. Jag tycker att det, det är tillräckligt många som håller reda på som det är redan. Jag tycker nog tvärt emot att så här, det, det vore, skulle kunna vara lite kul att få höra de här som faktiskt kan ämnet. Framtiden. För På en del presskonferenser så blir det nästan lite att Man har partiledaren där, och sen så kommer det någon elak detaljfråga. Då det blir det så här... Vänta, och så måste de måste bort och prata i kulisserna lite grann med den, de som faktiskt kan det här. Mm. Jens har förstås rätt. Jag tillät mig skämta lite. Ja, ja, men det är bra. Man, man får faktiskt skämta eh, lite. grann. Eh, nu ska vi byta ämne. och tänkte vi... tänkte prata lite grann om opinionsmätningarna som ju duggar ganska tätt så här några veckor innan valet. Många undrar ju till exempel om alla partier kommer att klara den här 4 spärren Vilket parti på högersidan som kommer att bli störst? Moderaterna, Sverigedemokraterna. Där såg vi till och med att det diffade flera procentenheter mellan olika mätningar. Eh, vikt, varför gör det det, och vilken vikt lägger väljarna egentligen på hur partiernas sympatier ser ut innan valet. Vem bryr sig? Alltså är väl grundfrågan? Ja, nej men alltså, ibland så tror jag att vi lägger för stor vikt vid opinionsundersökningar. inom media. För att det är ju så att, det är väldigt mycket opinionsundersökningar som gör här, görs här just nu. Långt ifrån alla är bra. Och därför tänkte jag jag har faktiskt tagit ett blad ur hans bok här och har gjort en liten manual. Oh. Och det, för jag tänkte att men det är lite nyttigt faktiskt att fundera igenom så här, vilka opinionsundersökningar ska jag ska bry mig om. Och till att börja med ska man säga att opinionsundersökningar är trubbiga instrument. Vi vill ju gärna tro att det går att förespå framtiden med exakthet. Men opinionsundersökningar är till att börja med en ögonblicksbild. Det är precis hur det ser ut här och nu. Och det kan ändra sig om 20 sekunder för att någon partiledare gör någonting klantigt eller det händer någonting i debatten och då förändras den här bilden. Så att det får man komma ihåg att det är en ögonblicksbild och den är föränderlig. Men sen så är det ett par saker man ska titta efter också. Nu önskar jag att jag hade haft den här klockan han hade i förra mm. för avsnittet. För det är så här, För till att börja med så ska man säga, har du gjort ett statistiskt urval? En opinionsundersökning måste ju liksom ha någonting som ser ut ungefär som Sveriges röstberättigade befolkning om det ska vara meningsfullt, att mm. man har försökt efterlikna den i en mindre grupp. Eh, där finns det en del som har så här, självrekryterande och det är inte alls lika bra. Så det ska man först kolla så här, har det gjorts ett vettigt statistiskt utval? Mm. Sen måste det vara tillräckligt många också som har blivit tillfrågade för att det ska vara meningsfullt Har man har fått tillräckligt många svar och där brukar vi här på TV4 ha och tus, minst tusen personer brukar vi säga att det ska det vara för att det ska vara meningsfullt. Mm. Släpper vi igenom andra opinionsundersökningar då ska det vara väldigt goda skäl till det. Och sen ska man också fundera på hur är frågan formulerad, för den är en sneaky variant som liksom ofta dyker upp i opinionsundersökningar. Att man kan ställa liksom frågan på, så, här, vem vill du helst se som statsminister i en opinionsundersökning som vi hade här häromdagen. Och det är ju en väldigt intressant fråga, men det är ju inte, det är ju inte samma fråga som vem kommer du att rösta på på valdagen. Och där finns det ganska olika exempel på hur man kan hamna snett med det här också. Och så... En sak som man ska komma ihåg där, det är till exempel om man frågar om vilket är ditt bästa parti, är inte samma som vad skulle du rösta på om det var val idag? Varför är det, det inte samma Det är en liten varför? klassiker, nej men man kan ju tycka att ett parti är bäst men ändå inte rösta på det partiet mm. för att man kanske inte tror att det kommer in i riksdagen eller för att man inte tror på den regeringsbildningen mm. eller för att man är en taktikröstare. Mm. Så att det, finns, det är en ganska viktig fråga. Vad, vad har man ställt för fråga egentligen? Och sen så tycker jag också att historik också så här, det finns en historik bakåt i de här undersökningarna. För då kan man titta liksom lite grann så här: vad, vad sticker ut här? Och sen jämföra med andra undersökningar. För att där är ju någonting som också: här, det finns ju ett visst mått av brus i de här. Man får de här där man får onormala resultat. Och det är klart att man kan antingen förklara med att det har varit en oväntad uppgång för Miljöpartiet eller så är det någonting som är i den här brusformen som kommer om det sticker ut väldigt mycket från andra opinionsundersökningar. Så där är det inte en manual över ett par enkla saker man ska faktiskt som konsument titta på och fundera på. Men är det något du vill lägga in? Med, ja, nej, men med den här manualen då mm. i ryggen, tycker du att man kan lita på opinionsundersökningarna givet de här små om man, man har tickat alla de här boxarna? Nej. Eh, jag tycker så här att det, Man kan lita på dem i så mån att de är opinionsundersökningar och det är vad det är är. vad men det är inte en profetia med procent säkerhet om framtiden. Så Vem är de till för? då? Ja, för oss i media. Nej, men alltså, man kan säga så här, Det ger ju en fingervisning åt vilket håll vinden blåser men man ska vara försiktig med att dra allt för liksom, tvärsäkra slutsatser. Det, det ökar ju spänningen. När jag jobbade på Expressen då hade vi en redaktör som hade idén att vi skulle ha en daglig... Eh, Bild på ett hästlopp. Så att man skulle se liksom hur startfältet hur det låg till just nu. Så alla partier skulle vara hästar, mm. och så skulle de liksom så skulle man se närma sig mållinjen, och så, och så skulle den där förflytta sig varje dag. så att man, Det finns ju en spänning i det här, och det är ju hela det här spänningsmomentet. Men det finns ju också en. en, en Opinionsmätningar kan ju också påverka valutgången. Det här är ett klassiskt socialdemokratiskt problem. Att de är livrädda för att ha för bra opinionssiffror eller för stor uppgång för tidigt. För det minskar röstviljan. Då blir det så att de kommer ändå vinna, jag behöver mm. inte gå och rösta. Eh, och det har varit klassiskt just för dem. Särskilt när, under tidigare perioder när de hade väldigt ofta väldigt höga, eh, starka valresultat. På samma sätt, om man nu riskerar att ramla ur och under 4%-spärren kan det finnas den typen av, av signaler också, Aha. att man då börjar stödrösta. De och det, och det har ju på fått konsekvenser. Vi tittar på förstärkande exempel. av olika effekter, eller försvagande. Lite. Nej, för Brexit brexitomröstningen i Storbritannien där gick ju opinionsinstitutet i Storbritannien ut och sa att det här ser stanna kvar i EU-sidan ut att ta hem. Bremain kommer att vinna det här. till att Vilket Ett antal remainröstare låg kvar på sofflocket, och så blev det en brexit. Det här får ju konsekvenser. Och där finns ju en svensk tradition att det publiceras inga opinionsundersökningar under valdagen förrän vallokalsundersökningar som vi och SVT gör. Dagen innan kan man publicera. I en del länder så har man ju liksom ett moratorium på på opinionsundersökningar hela helgen före valet. till exempel. Men 2014 så frångick ju faktiskt tidningen Metro den här kutymen och publicerade den opinionsundersökningen på valdagen. Och det var ett ramaskri, för dels Så låg den ganska långt ifrån val. Den var. Det inte särskilt val. Och, men det ledde till ett ramaskri från ett antal partier som tyckte liksom att nu får ni våra väljare att tro att det här är i box. Alternativt att det inte är någon mening att rösta på oss. Så att det var ganska mycket diskussion 2014. Nu. Och det kan låta lite olika från partiledare också beroende på hur liksom, opinionen har svängt. Och så. Du tog fram två exempel vet jag. Ja men så är det ju. Att partiledare har alltid väldigt svårt att kommentera. Och går det bra i opinionen, ja men då måste man hålla till ett högtidigt tal om att eh, man kan inte erkänna att det är för att jag är fantastiskt bra. Men man kan väl låta det framstå så mellan raderna. Mm. Vi kan lyssna på Magdalena Andersson. Jag vet bara vad jag försöker göra. Jag vaknar varje morgon och ser vad har vi för samhällsproblem i Sverige och vad kan jag göra för att lösa dem. Det var ödmjukt. Det var lite mätt. Oerhört oh, <här> oh, högtravande. Ja. Och det är så här, men det är liksom det är så. Här, det är det klassiska politikersvaret om du får det här rätt. Samtidigt så är det så att ibland får du också beskriva att du ligger ju efter och det ser inte alls särskilt bra ut för dig. Och då finns det det klassiska politikersvaret. Och vi kan lyssna på hur Ulf Kristersson lät när han fick höra att han släpade Magdalena Andersson. Utan jag tänker, det finns en riktig mätning den 11 september. Det är valresultatet. Den kommer bestämma hur nästa regering bildas. Ja, den har man ju hört så många gånger för att... att, att den, riktiga den riktiga mätningen. Mm. Och, och annars kan jag faktiskt säga att Ulf Kristersson har ju rätt. Det är ju det som är den riktiga mätningen. Opinionsundersökningar är trubbiga. Och det, det ska, bara, jag ska bara säga det, det är att, att eh, Man säger dock att Svenska institut ligger ganska bra i sina sena mätningar. De ligger ofta ganska nära valresultatet. Men jag sa inledningsvis att bettingbolagen ofta ligger väldigt bra, kanske ibland ännu bättre än vad opinionsinstituten. Delar ni, jag har läst mig till det bara, men delar ni den uppfattningen för man kan ju betta på valresultatet också. Alltså man kan ju säga så här, jo, opinionsundersökning, men opinionsundersökning, man kan Betting. bet, bettingbolagen gör ju ett enklare, de ska ju se liksom en vinnare och en förlorare. Inte liksom prickat exakt valresultat vilket är lättare. Och de ändrar sina odds hela tiden också. Fast gör de inte det? Ja, men det vanligaste är att du kan betta på vem blir statsminister, och vem blir inte statsminister. Men det man kan säga, de ändrar sina odds också, så de skruvar på det här hela vägen in i mål. Mm. Och då blir det en lättare också att det är så här, då, då kan du liksom plocka in saker in i det sista. För det som ofta... Och sen är bettingbolagen kanske lite beroende av opinionsmätningar. Det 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 påverkar ju Ja, vill säga är ju det som de baserar ja, mycket ja. på. Men sen så kan man också konstatera att det är väl det som är liksom kruxet. Med de här, att när opinionsundersökningar får kritik så är det ofta de som ligger en bit tillbaka och kanske inte har reflekterat de sista 48 timmarnas händelser i valresultatet. Mm. Och Då framstår de som inte är riktigt lika pricksäkra. Men det är ju någonting som man kan konstatera. att man ska vara försiktig med att dra för, för tvärsäkra slutsatser. Mm. Och vi i media är lite delskyldiga till det här också. Att varje redaktör vet liksom att rubriken Antiberg utser valets vinnare. Den kommer folk att klicka på. Medan Antiberg är osäker på vad en opinionsundersökning har för praktisk betydelse. Den är svårare att få folk att klicka på. Sorgligt. Sorgligt. Jens, tack för manualen. Det kanske är bra när man får de här alla opinionsmätningarna, som nu kommer rimligtvis komma många, många fler. Vi eller borde hur? Ju snart samla dem där i en bok. Ja. Det kanske blir din nästa bok. Ett litet häfte. Säger Ann Tiberg, som lägger all sitt fokus på att skriva manus nu och förbereda sig inför valspurten här i TV4, som ju drar igång nu. Det är debatter och... och ja Det är mycket. Ja, partiledarutfrågningar. Håller vi på med ganska mycket just nu. Ja, det är spännande veckor. 50, vi har oss. September. Orkar ni i mål? ja Det är ju inte framförallt vi som ska orka, det är ju de där presidentkandidaterna. Det är presidentkandidaterna. Och inte minst <laughs> väljarna som ska orka imorgon. Tack Ann, tack Jens och tack för att ni lyssnade. Inte bara Käppel finns där poddar finns och vill ni se oss så finns vi faktiskt också på TV4 Play. Tack för idag.